Kvinnan som har försvunnit. Det var väldigt viktigt för mig att vi inte bara gjorde en vanlig snutfilm eller ett mordfall som utreds. Kärnan är ju liksom den otroligt starka historien som ändå finns i det här manuskriptet. Jag måste ju få publiken i salongen att, så att säga, lida och heja och liksom vara med och brotta. Man ska ju vackla ut från en bra film, och det tror jag att man gör från Jägarna 2. För mig är familjen helig. Den sviker man aldrig.